Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi äntligen öppna Charlotte Tilbury's adventskalender, eller deras beauty chest. Och ni har verkligen varit många som frågar. Nu har den äntligen släppts i Europa. Jag har köpt den här på Charlotte Tilbury's hemsida. Det är inga extra avgifter eller tullar eller så därifrån. Den brukar finnas på lite fler ställen. Jag tror att den säkert kommer till Look Fantastic. Den brukar sälja. Förra året köpte den på Feel Unique, tror jag. Ja, spelar ingen roll. Den brukar finnas på flera ställen. Säkert alla ställen som säljer Charlotte Tilbury vanligtvis. Men idag ska vi alltså öppna den här. Jag har öppnat den här. Jag tror att det här är tredje året. Och det brukar vara ungefär samma saker i dem. Men det är ett jättefint. Alltså de här är så fina. Först och främst, så den här kan man ju absolut använda igen. Och jag vet att de har pratat om det här varje år, att det är ju inga siffror på de här luckorna, och det är för att man ska kunna fortsätta använda det liksom och inte känna att man är låst till att det är siffror på. Och det här är en utav få 12 dagars kalendrar som jag ändå alltid ser fram emot. Brukar vara väldigt, väldigt bra, och jag älskar Charlotte Tilbury. Jag köpte också nu när jag beställde de här, ska se här, deras nya concealer, Beauty Skin Concealer, deras nya genomskinliga puder och deras nya ansiktspalett, som jag tänkte att jag skulle spela in någon typ av video på sen, om ni vill se. Om det är någonting nytt i de här också som inte jag har testat, så kan jag ju slänga i dem också. Så ni kan väl lämna en liten kommentar om ni ser fram emot en Charlotte Tilbury video. Jag har en hög sen tidigare på kanalen som jag absolut, alltså jag tycker så mycket om, så mycket från Charlotte Tilbury. Jag har ingen reklamlänk till den här, tror jag, men om jag har det eller att det ramlar in något ställe där jag har det, då länkar jag den givetvis här inne. Men jag har köpt den på Charlotte Tilburys hemsida. Jag tror att jag börjar uppifrån här. Alltså den är så fin i år. Förra året var den typ guldbrunig typ, eller vad man ska säga. Och nu är den rosa, I love it. Så låt oss se vad som är i lucka nummer ett i Charlotte Tilburys. Oh, ska ta ut de här små papperslapparna. Det är, vad är det för något? Åh, en fullstorlek börjar de med, och det är Brow Fix Clear Brow Gel. Har inte testat den här. Är den här ny? Jag tror fan att den är det, eller? Jag har testat väldigt mycket från Charlotte Tilbury, men jag har inte testat den här. Okej, fullstorlek Brow Fix Clear Brow Gel. Jag måste öppna den, jag kommer behålla den ändå. Ser ut som en traditionell bryngelé. Okej, very excited, very, very excited. We gonna keep that. Vad roligt att det direkt blir någonting som jag inte har testat innan. Åh, här är en liten, åh, det är serumet. En liten kartong. I den här så är det deras Magic Serum. Den heter Charlotte's Magic Serum Crystal Elixir. Det är 8 ml, så inte jättestor, men Charlotte Tilbury är ju, det är dyrt. Alltså det är väldigt dyrt, så jag förväntar mig inte heller, så vet, värsta fullstorlekar. Alltså det var kul att bryngeliet var fullstorlek direkt, men serumet är härligt. Jag vet inte om jag tycker att det är värt att betala fullpris för fullstorleken. Jag tycker ju att Magic Cream är värt pengen, men jag vet inte om jag tycker att serumet är det faktiskt. Det är ett trevligt återfuktande lystgivande serum, men det finns väldigt likvärdiga för en billigare prislapp. So it's nice, but it's not super special, om man säger så. Men fin, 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 fin. Förväntad med den här i. I lucka nummer 3. Så. Nej! Oh, det är min favo! Okej, jag skojar inte när jag säger att min typ, hej då! Jag skojar inte när jag säger att min typ är slut. Det här är alltså Charlotte Tilbury's Beauty Light Wand Easy Highlighter i färgen Spotlight. Jag ska spara den definitivt, men jag ska vänta tills min är slut. Om ni följer mig på Instagram, så bara här i helgen som var, så la jag upp en video där märket Catrice har gjort typ dupes på de här. Sjukt likt upp, som är redan slutsålda tyvärr, I'm sorry. Och då ser ni den videon, nu jävla slut min spotlight är. Alltså den här är så bra. En av mina mest använda produkter, och ärligt talat, ska jag säga det utan att jag har tänkt efter, jag tror fan jag ska det. Det är min favorit flytande highlighter. Det finns krämhighlighters, putty highlighters, flytande puder etc. Men i flytande form så är den här bra. Den kakar aldrig uppe på sminket. Den sitter jättefint över puder eller utan puder. Ja, men du vet, den är bara så himla fin. Så roligt att vi fick den i fullstorlek också. Och var inte orolig att den ser väldigt ljus ut för er som kanske har en mörkare hudton än mig. De har en ganska transparent bas i sig, så att de blir inte liksom stark white så, utan de funkar på väldigt, väldigt många. Inte alla, men väldigt, väldigt många. Okej, så roligt.
Lucka nummer 4, där har vi en Wonder Glow. Oh, det är deras glow primer. Lystergivande primer som får sminket att hålla längre. Väldigt, väldigt trevlig igen. Alltså, som sagt, jag har typ inte testat någonting från Charlotte Tilbury som jag inte tycker om. Allt är inte värt priset, men jag har inte testat någonting som jag inte tycker om. Jag har inte testat all hudvård. Jag älskar inte ögonskuggorna. Det skulle väl vara ögonskuggorna som inte är allra roligast. Alltså den är fin och så, men den är mer så här väldigt mjuk och så, som kanske inte är min favorit typ av ögonskugga. Som sagt, jag gillar den här typen av ögonskugga, så ibland kan det bli lite, men lite tråkigt liksom. Men de är väldigt, väldigt fina formulamässigt, men det är som sagt mer för en mjuk look. Supertrevlig Wonder Glow. Okej, okej. 5. Här har vi lilla mascaran. Det är deras Pillow Talk Push Up Lashes. Den här brukar vi få i ganska många kalendrar. Jag tror att det är 3:e eller 4:e som jag får i år. Jag tycker att det är en bra mascara. Alltså jag gillar den, den funkar bra. Men det är bara en mascara, så den gör ingenting superspeciellt. Och jag tycker inte att den är värd prislappet, skulle jag säga. Alltså för fullstorleken, för fullprisen. Däremot så är den bra mascara. Så det är inte så att om ni får den här skor ni bara, åh gud vilken dålig mascara. Absolut inte. Men it's nice liksom. It is really nice. Okej. Okay. Vad var det där då? 5 eller? Var den här lilla då? Ska vi se. Oh, någonting som inte jag har testat. Är det här en 8 mil? Det kan fan vara en fullstorlek. Eller det är i alla fall Charlotte's Magic Lip Oil Elixir. Lip Conditioner by Day, Lip Mask by Night. Spännande, jag har inte testat den här. Jag vill typ se hur konsistensen är. Oh, det är en rollerboll. Då är det verkligen en oljekonsistens. Okej. Oh, we got to try that. I'm so excited. Jag älskar att få sagt som jag inte testat. Gud vad kul, jag trodde typ att det här inte skulle vara något ny för mig. Men både browfixen och läppoljan är helt ny för mig. Och spotlighten blev jag så glad. Den hade jag betalat fullpris för vilken dag som helst. Så jätteroligt. Alltså de här är så fina, de här, vad ska man säga, knopparna, eller vad man ska säga. Nu ska vi se här. I nästa är det Pillow Talk, eller? Nej, det är faktiskt Rock and Cole Iconic Liquid Eye Pencil. Men du är för fan inte liquid. Vad fan tänkte de där? Det här är en gelpenna. Varför heter den liquid? Det är i alla fall en brun. Väldigt on brand för det här lite mjukare. Vi pratade om med Charlotte Tilbury tidigare. Så jättekul och jättefint. Den heter Barabella Brown. Svart kan bli lite hårt ibland liksom. Perfekt om ni ska sota en eyeliner och så. That's nice. I nästa då. Där har vi en Color Chameleon. Det här är också en fullstorlek. Alltså den här är ju inte billig. Men Charlotte Tilbury, alltså jag förväntade mig inte så här mycket fullstorlek ändå. För att ja, det är Charlotte Tilbury. Color Chameleon, I don't know, fucking no. Golden Quartz for Hazel Eyes. Och den här, det står för Hazel Eyes. För att Charlotte Tilbury är ju väldigt typ så här. De har löst väldigt mycket åt kunden, typ så här. Man kan söka typ på deras hemsida så här på blåa ögon, då kommer alla fram alla rekommendationer för blått och gröna ögon och så där, hudtoner, värme, ja men du vet massa så. Och därför är det väldigt mycket färgkoordinerat att de här då kommer vara extra fin för Hazel Eyes. Men det här är ju en superfin kopprig, nej koppret är mer röd, vad heter det? Ja, men en guld, det är mörkare, en smutsig guld liksom, som kommer passa väldigt fint. Formula på de här är really nice. Perfekt såna här, låt oss lägga över hela ögat och bara blända ut med ett finger produkt liksom. Var det den här eller? Ja. 4 kvar. Ooh. Catwalking. Gud vad glad jag blir. Någonting som Charlotte Tilbury är dålig på, det är att Pillow Talk är ju i allting. Alltså läppstiftet Pillow Talk är i alla kit, alla allting. Och vi som redan har Pillow Talk, det är en fantastisk läppstift med en fantastisk färg. Men vi som redan har det vill inte ha en till. Och det här har vi verkligen lyssnat på nu. Vi har fått Catwalking. Oj, en mycket fin färg. Åh, de luktar så gott. Jättefin färg, lite mer Pillow Talk är lite mer åt rosa hållet. Det här är mer beige, åt det beigebruna hållet. Mm, luktar så gott. Okej, fullstorlek lipstick. I love that for us. Är den här då? Där har vi en matchande lip liner skulle jag säga. Det är deras Lip Cheat Reshape och Resize Lip Liner i Hot Gossip. Och den är också i den här lite brunare, neutrala, beigeare
färgen som jag tror att jättemånga kommer tycka om och som kommer passa det där läppstiftet perfekt. Älskar det. De ska jag också spara, jag har inte de två färgerna. Så roligt, var det den? Ja, då är det näst sista nu då. Och det är ju inte så konstigt. Det här är ju då det som jag sa, jag tycker verkligen är värt i fullpris ifrån Charlotte Tilbury. För den är jävligt nice. Det här är Charlotte Tilbury's Magic Cream. Vi har fått den i 15 ml, vilket är kanonbra, för den här är pestdyr. Jag har den här i fullstorlek i mitt skåp. Och gillar den otroligt mycket. Nu kladdade jag lite här, sorry. För den som får den. Det var inte meningen. Den här kommer i glas. Så jävla lyxigt. Den är så bra. Den är otroligt lik La Mer's lilla lyxkräm. Och också då per automatik Niveas lilla blå burk. Så om ni gillar den typen av kräm så kommer ni älska den här. Och den är riktigt, riktigt bra måste jag säga. Magic Creamen. Då ska vi se då. Borde det vara, okej, nu vill jag göra en kvalificerad gissning. Jag är ganska säker på att det kommer att vara deras setting spray sista. I'm so good at this game. Ja, men jag kunde inte tänka mig någonting annat. Det här har ju blivit en av Charlotte Tilburys bästsäljare. Med all rätt, det är en jättebra setting spray. Det är Airbrush Flawless Setting Spray. Party all night, stay all day. Airbrush. Det är en skittrevlig setting spray. Får verkligen sminket att hålla bättre. Älskar förpackningen. Den här storleken är bra. Jag önskar att jag inte hade fullstorleken. Eller jag har ju fullstorleken, men jag önskar att inte den var öppen så att jag hade kunnat ta den här. Men jag kanske sparar den till sen för att jag använder den väldigt mycket. Jag tycker att den är väldigt bra. Det enda som är negativt är att jag önskar att de kommer byta ut den här sprayen. För den kloggar igen jävligt lätt. Jag vet att det är lätt att fixa. Alltså man behåller den under varmt vatten. Men alltså jag vill inte betala så mycket pengar för en setting spray och sen behöva fixa den. Förstår ni? Sjukt trevlig kalender. Alltså jag älskar ju Charlotte Tilbury. Jag gör verkligen det. Jag tycker att de gör väldigt, väldigt mycket bra produkter. Och det här är ju en fantastisk adventskalender om jag får säga så själv. Och är ni sugna på Charlotte Tilbury så är det ju den här vägen ni borde gå. Precis som jag säger alla andra gånger när vi pratar om kalendrar. Både med 12 luckor men också från enskilda märken. Att det är ju för dem som verkligen... förlåt. För dem som verkligen vill testa ett märke och inte vet var man ska börja. Och det här är en jättefin blandning utav hennes produkter. So I really like it. Very happy that I bought it. Svinsöt i år också. Jag älskar det. Vad tyckte ni? Lämna en kommentar här för er. Ni är jättesnälla. Glöm inte bort att trycka tummen upp på videorna som ni gillar. Oavsett när på året liksom på kanalen. Så uppskattar jag jättemycket när ni trycker på tummen upp. Så att jag vet vilka ni gillar. Så att jag gör fler av dem. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video.